Jag har varit sjuk hela mitt liv. Hjärtsjuk, född som en medfödd hjärtfel. Och fått genomgå ett 20-tal hjärtoperationer. Det var ju fruktansvärt. Först att bara få ett cancerbesked är ju att jag var sjuk. Otur, helt enkelt. Det kunde ha utvecklats till, ja, bara någon liten sak. Det låter så stort. Och man har alltid talat om det här, att man kan behöva en transplantation. Men man tror ju att det ska hända en själv. Du ställde sig på en väntelista och fick du också veta att det är ett stort organbehov och jag var inte den enda som väntade. Man går och väntar på att telefonen ska ringa och då vet man att då får man avbryta allt, alla planer man har framåt. Alltså då händer det ju verkligen. Ja, alltså man var ju orolig för man visste inte riktigt vad som skulle hända. Sen var det dags. Så sprang de med mig ner till operationen, för det ska ju gå undan lite grann också. När jag vaknade upp efter transplantationen så kände jag som att det var hoppa ner en isvak. Alltså jag kommer inte ihåg så mycket. Jag var tillbaka till den som jag var. Hela kroppen vaknade till liv. Jag kunde känna liksom långt ut i huden och hela huvudet framför allt var liksom glasklart. Och jag kände, är det så här det är att vara frisk? Alltså första året efter, alla nya rätter jag åt, allting smakade helt fantastiskt. Det var helt nya smaker. Nej, det är obeskrivligt. Har du inte varit där så man kan inte föreställa sig det själv. Jag tycker att man ska ta ett beslut om organdonation. För både ja och nej är viktiga svar. Det är bättre att göra ett eget val, att ta ett beslut, än att överlåta det till nära och kära när de faktiskt sörjer. Det enklaste sättet och det mest vanliga sättet är att man pratar med sina anhöriga så att de vet om vad man själv tycker. Ha modet.